Hej, jag heter Johan Falk, mattelärare på Rudbeck i Sollentuna. Det här är en kort video där jag tänkte visa hur man kan använda Gapminder. Ett ganska häftigt verktyg, och jag tänkte berätta lite grann om en inlämningsuppgift som du får. Gapminder hittar du på gapminder.org. Du kan göra massa saker, ladda hem mjukvara och grejer, och det är ganska häftigt. Men det räcker om du klickar på det som heter Gapminder World för att komma åt det som jag vill att du ska kolla på. Det här är ett verktyg för att utforska data kring för olika nationer i världen och se hur de förhåller sig till varandra, eller dels hur nationer förhåller sig till varandra, sen hur data förhåller sig till varandra. Det handlar ganska mycket om utveckling i länder och hälsa, välstånd och såna här saker. Här har vi fått en graf som plottar life expectancy, alltså förväntad medellivslängd, eller förväntad livslängd är väl snarare, mot inkomst per person, alltså BNP per capita. Och vi kan se att det finns en korrelation här. Ju mer pengar man har per skalle i ett land, desto högre förväntad livslängd finns det. Det här är väl en så här medelstark korrelation, skulle jag säga. Det är ganska tydligt att ju mer pengar vi har per person, desto längre kan vi förvänta oss att de lever. Man kan här klicka och ändra massa saker. Nu tar jag ändra här nere. Istället för BNP per capita så kan vi kolla in saker som education, literacy, och så finns det massa grejer här. Här kan vi se då literacy rate, adult total, percent of people in ages 15 and above. Alltså antalet, eller andelen människor över 15 år som kan läsa och skriva. Och här kan vi se att det finns en, ja, kanske ännu starkare korrelation, jag vet inte. Men liksom, när folk är duktiga på att läsa och skriva, så är de i regel duktiga på att leva länge också. Jämfört med folk som är dåliga på att läsa och skriva här. De finns nästan bara i de lägre regionerna här. Så kan man kolla liksom, enskilda länder. Så finns det jättehäftiga saker man kan göra. Man kan till exempel låta det här. Vi kan ha en bläddra här för olika årtal. Kan man se vad som händer. Man kan ha en play här också. Så man kan se hur länder flyttas och ändras. Och sånt där. Jättehäftig data. Jag uppmuntrar verkligen att du utforskar det här och kollar närmare på sånt som du tycker är intressant. Det finns jättemycket grejer att kolla på, och det finns videor och grejer som, om du kör fast, så kommer du förhoppningsvis kunna lösa det här. Det jag vill att du gör är att du hittar en sån här plott som du tycker är intressant. Liksom, till exempel literacy rate, alltså andelen människor som kan läsa och skriva. Mot life expectancy, och tycker att här finns det en korrelation. Du ska säga, är den stark eller svag? Är den positiv eller negativ? Och vad kan förklara den här korrelationen? Finns det ett orsakssamband mellan de här två variablerna? Och i så fall åt vilket håll? Tror du att det finns en tredje bakomliggande faktor? Eller tror du att det mest bara är slump? Det vill jag att du ska göra. Och i inlämningsuppgiften så ta den här URL:en, den är jättelång och jätteful, men ta och kopiera den och klistra in i inlämningsuppgiften, så kan jag följa den och hamna direkt på din graf här. Om du vet hur man gör, så får du jättegärna ta en skärmdump och sådär, klistra in en bild också, men du behöver inte det. Det räcker att ta den här länken. Det finns en fin knapp här som heter Share Graph, den fungerar inget vidare. Får den att funka, fine, jättebra, men annars ta den här länken. Okej, det är det. Hoppas att du tycker att det är intressant. Och vi ses framöver. Hej då!